Hej alla och välkomna till Sweden igen. I detta avsnitt blir timmer för hela slanten. Här är mycket lösa grejer på gång. Jag håller på här till exempel, håller jag på och ska sätta i låskistan på andra sidan. Jag har fått ett paket här från VP Autopart. Ingen sponsring, jag har köpt den här paketen, men den kommer i alla fall. Det ska vi använda här. Ska jag visa runt lite grejer, jag har köpt lite nya grejer, lite som är T-Camper. Jag tänker att jag kan köra en genomgång först för er som har följt med. Och här har jag kommit hem en väldigt, alltså allting är ju viktigt givetvis, men det här känns lite extra på något vis. Och det är aluminiumplåten har jag fått hem nu till Camper. Och här ska jag bli lite över också, så jag ska kunna leka med lite annat. Här är fyra plåtar och det ska ju bli över, det ska väl bara gå tre kanske. Men när man ändå beställer så kan man ha lite hemma hos ju, så att det ska bli skoj att få på den och se hur det blir. Och det blir säkert bra, men där ska ni få följa med på det. Det kommer att bli lite spännande. Det är ju lite speciellt. Det är ingenting man håller på med i vanliga fall, så kallat. Ja, och då har jag även fått hem lite gummilistor. Där är en techlista som jag har fått hem som visar det för. Checklisten såg ut så, den slår man ju liksom på bägge sidor så att man döljer liksom träet där och vem ska gå emot. Det är rejäla listor. Det är svårt när man beställer på nätet att veta riktigt vad man får. Så det här är ju en, den heter då Sidolist med gummitätning. Jag vet inte om det syns i filmen, men i verkligheten det är rejäla grejer detta. Jag har köpt på en firma som heter Profilagret, ett danskt företag som säljer alltid de sådana här gummilistor. Det var inte lönt att sitta och kolla på andra sidor, för de hade robust och de hade bra priser. Så att där ska jag skicka till mer grejer. Men man ser här nu, det är amatör kan jag inte säga heller, men alltså, det, då ligger det löst på här bakluckan. Så nu får jag fräsa ner här en bit. För att bakluckan ska ju stänga jämst med flödet, ska ju fortsätta, det ska ju, ja, som ni ser, de är rätt så tjocka här listorna, och det är bra, det ska stängas ut rejält, va? Så att här är det så smått nu, det ska då fräsas här och hållas på, och så ni får följa med, så jag kommer kanske vara lite överallt att hålla på som jag brukar, va? Men till slut så ska allting liksom trilla på plats. Det är lite grann sådär, när man står och gör någonting, så ibland kan man känna sig så att man vill fundera ut och så man gör rätt lösning. Då kan man börja på någonting annat medan man går och funderar på det. Det är därför jag har många bollar i luften. Jag ska visa er dörren också. Ja, här var det inte riktigt lätt att filma, men jag kan visa så gott jag kan. Vi ser, där sitter ju den listen nu. Va? Jag har en bit på här, va? Så att när den stänger mot så ska ju dörren trycka emot där. Det blir det här automatiskt, när dörren kommer här och trycker mot där så sticker man ut. Så där blir det så att den ska byggas in till dörren kommer i samma. Det ska flyta, det ska inte sticka ut i höger och vänster. Det är lite som en bil när man håller på. Man vill ju inte att dörrarna ska sticka utanför karossen, och det blir samma här. Men de är ju väldigt rejäla, dessa listorna. Det var ju inget impa-bimpa eller vad man ska kalla det för. Ja, det här är inte heller betalt på något vis. Det heter ju Profilagret där jag köper. Så det kan jag ju rekommendera för er som kanske ska bygga och hålla på med någonting annat inom camping. Det är vad man ska säga inom listor när man behöver det. Hej Pelle! Och så, det är närmare sig.
Ja, då har jag fått låset nedfräst där jag vill ha det. Så det ska se ut så här. Så fick man lite godis här från Vape Autoporten. Det var ju trevligt. Och sen ser det ut så här. Då har jag beställt nya låsar. Så blir det sådana lite vintage låsar. Eller vad ska man säga? Nycklar. Och låtsan också givetvis. Så nu är det tid att borra det här. Då har jag en av varje. Så det börjar bra. Jag får ni förlänga den ena. Det ser jag. Men det gör inget. Det struntar vi i. Och så lägger vi den här. Så förlänger vi den där bak. Ja, då ska vi fortsätta. Ska vi, säga. Så vi ska ju kunna låsa kamperna. Så det är ju en klar fördel. Jag har två ringar här. Jag ska såga ut dem här också, men det gör jag i bandsågen. Jag kommer till det sen, vad det ska vara till. Det var inte så lätt att fräsa den som är så, för det är lite rörigt. Men som sagt, allt går. Inte allt, men mycket går. Jag vill nog påstå att det blev superhäftigt detta. Bra handtag att ta. Det där är jag läst. Och där är jag öppen. Och så ser det ut utan. Det blev häftigt. Det blev häftigt. Ja, jag fick ju köpa låset. Den 500 kostade de två lönsjävla far. Så fick jag ju nytta med oss ju. Så att resten har inte kostat någonting. Så att det... Eller, det har du egentligen. Jag har väl köpt... Eller så har jag fått, jag köpte någon PV som jag stötade, där fick jag ju fyra dörrar med oss, så att det kan ju vara där de kommer fram. Man glömmer efterhand var fan delarna kommer fram. Eller vad det är färdigt, då ska jag limma på den lite bit på baksidan, sen är det till att isolera dörren och så ska vi sätta på innersidan på så kallat, så vi kan ha snugga oss. Ja, det blir bra, det blir jag nöjd med. Då var det tid att stänga igen baksidan. Här ska isoleras den med frigolit. Men här måste jag göra en bricka liksom, som jag kan lyfta av. För om där händer någonting med låset så jag kan komma ut det. Jag kan inte stänga det in och så jag får hugga löst den med stämjan. Utan jag tror faktiskt att jag ska börja med den först. Mest för det ska jag se hur det ser ut när det är täckt. Så det får bli så. Och så fyrkantig här. Och sen så då blir han sväng där. Jag tror det kan bli snyggt med fyrkantig där. Är jag inte nöjd med det så kan jag alltid runda hörnan där. Det kan vi se hur du... Ja, den är runda. Det är ju världsliga grejer. Så jag ska börja med den just för det skoj. Ja, det är klart att det ska se ut så här då. Så där är ju genomborrat för att slipa sen. Jag har blivit lite slarv när jag har borrat. Och sen har jag gjort lite utborrningar där för att den får gå igenom lite grann bägge dem. Och sen får det sättas en sprint. Så det ska vi kunna gå där om den är lite noga. Så ska den ligga så och täcka det. Va? Sen ska här komma en plåt ner så. Det är bara den där som ska synas och lösa. Det kan hända att jag gör en hel plåt på den här och limmar på den så den kanske är... Antingen i aluminium eller så blir han kanske svart. Vi får se. Det är ju så lite estetiskt som får komma sen. Men jag tror det blir ganska bra så här. Så har vi liksom täckt in. Och händer någonting med låset där så kan man skruva över. Så har man ju hela låskistan och allting. Första idén, jag tror. Det är inte säkert. Det sa jag alltid. Det kommer inte bli så. Men jag kanske ändrar mig i natt när jag vaknar man till där. Och... Ja, här får ni göra på en annan vis. Ja, nu jäklar. Det blev alla skruvtingar jag hittade och alla svitstänger och tyngder från järnvägsresan. Så nu har den blivit limmad också inner stängningen här. Va? Så, för det steg till morgon, sen är jag bort och gå vidare. Nu drar jag den här dörren närmast, så det var ju riktigt skönt detta. Ja, då har jag köpt en ny leksak. Den var inte stig. Det är en enhandsfräs. Den var inte stor. Jag trodde den skulle vara lite större, så jag är supernöjd. Förhoppningsvis har jag provat den. Den är ju, det här är lite skillnad på den
den gröna boschen och den här lilla, den är ju betydligt kraftigare, så den används så ofta den också förhoppningsvis. Och den här är nog till fänglig. Jag kunde inte låta bli, den kostar 900 någonting ink moms på Amazon, så det var bortsläppt. Och så köpte jag en låda med Bitsos 200 spänn och sånt. Visst, det kan man inte se på kvalitet på Bits fräsar, men det kan man inte se på kvalitet, men så är ju så, man får vad man betalar för. Men sen tur gör det inte, man kör in i spik och sånt när man håller på här, för det är bara att kasta skrivet när det går sönder det. Ja, då har jag satt på en trinkkatter här, så alltså att jag provar lite grann här och kör av, det gick ju så snabbt. Två minuter innan jag provar, man måste köra på rätt håll, annars vill jag gärna kasta. Man ser här, superduper, man får inte vara så noga längre som man fick innan. Jag har, ska säga att jag har aldrig använt en sån trim som man trimmar med. Jag är inte heller snickare, så att jag har ju haft vad jag använt vad jag har hemma, men nu när man gör de här campers kan det vara roligt att ha lite nya verktyg. Kan man ha mycket nytta och annat så syns. Så köpte jag det i setet hos på Amazon. Det var kanske 500 kronor det kostade. Jag kommer fan inte hem. Jag tror det gick på 18. Nej, alltså jag kan inte svara på vad det kostade ihop. Det kostade 900. Och man får tänka på det att de där är ju 6, någonting i fästet. Den stora är 8 mm. Om man nu får för sig köpa så när man bara har en stor så man måste få fräsa. Men den är ju supernim. Nu ska vi säga, ska jag plocka av låset och sen ska jag fortsätta. Så vi har ju rutan i mitten också, den ska vi också fräsa ut. Där kan ni vara med så får vi se. Jag skäms inte för att visa att man är valhänt i början. För ärligt så tror jag de flesta är ju det. När det är något nytt. Ja, då provar vi trimkatten här nu. Jag har kört här i Sigmar, det blev jävla fint. Det är en liten hack där, för det var inte det rent 100% där, och där är ett litet hack där, men där kommer ändå en teckning där också, så det gör ju ingenting. Då ska vi se. Man får ju vara väldigt försiktig, för så på den andra är det en sån tvåhandsstart, du kan inte starta den om du inte har håller igen. Här kan du ju bara göra. Ja, det är skyddet. Det får vi lägga i där i lådan. Det var ju smidigt. Så, 100% likadant som det där. Det var ju väldigt, väldigt trevligt. Så, du har en grej till att göra på den luren. Sen är den färdig för att kunna målas insidan lite så. Ja, i en perfekt värld skulle jag ha gjort detta innan, men så jag bygger lite på inspiration, så att jag har gått och funderat lite här. Vad menar jag skulle sätta den så, för det ska bli ett anslag för rutan. Rutan ska öppnas inåt, jag vill inte att den ska öppnas utåt, den ska öppnas inåt så jag kan lätt stänga den inifrån. För annars ska man ju sticka ut handen och hålla på. Rätt eller fel, det vet jag inte, va? Men det får ju tiden utvisa.
Så att detta här ska bli ett anslag där rutan slår emot, som sagt. Men jag ska fräsa ner så att han ligger jämst ner. För det blir ju lättare med plåten och sånt. Och så där. Vill jag sen och lägga en ekring här runt, så kan jag göra ekringen. Liksom. Annars blir det mycket med plåten. Så har vi den jämst så lägger vi plåten jämst med den ringen där och säger allting liksom flyger på det. Så det blir lite här att jag får märka det nu här. Och så får jag köra lite frihand så gott jag kan och få en så jämt som möjligt. Men är det lite misser så gör det ingenting, för att den ska ju gymmas på plats. Och sen kommer ju plåten över, så att det är ingenting som är en skönhetstävling alls. Så det blir nästa projekt här i den här dörren. Det är mycket, mycket smått. Men det är ganska roligt nu när man har kommit så här långt i alla fall. Ganska bra papper. Så va? Så ser det ut så invändigt. Sen har vi ju den lilla klacken där som först ska kunna stänga emot. Nu blir det, tror jag detta året, då blir det väl ett provisoriskt först. Jag kommer inte göra något eget här till början. Så är planen nu. Sen hade jag faktiskt tänkt göra lite mer avancerat i ek och något sånt lite roligare. Där får jag kanske köra lite grann. Ja, det var ju bra. Så ska den limmas. Så ska den limmas dit där. Sen är faktiskt den är dörren färdig för att kunna målas på baksidan. Den ska vara vit där. På baksidan så kan det vara vit. Sen ska jag börja med lite metal-shaping här och göra listor och sånt i aluminium. Så det ska faktiskt vara lite skoj. Det har jag aldrig jobbat med så tunn aluminium. Så att, då ska jag limma dit den, så ska vi se. Ja, när det är bränt där limmet så är denna dörren faktiskt färdig för att måla. Det var ju väldigt, väldigt trevligt. Jag lägger kanske lite kemiskt trä i där, eller så lägger jag bara mjukfil i. Det kan man göra också, för det har ju ingen betydelse när plåten kommer över där. Så att, men den tiden, den såg jag. Ja, alltså jag hinner inte mer precis nu. Alltså att det blir mycket gå in på djupet, som allt annat jag håller på min kanal. Vi går in på djupet så långt vi kan, så det blir många filmer, vi lämnar ingenting hädan liksom och förfinar eller försköna någonting. Va? Men vi köpte den, eller jag köpte den här. Och det, än så länge är det ju 10 tummar av 10 tummar, den var ju väldigt ny. Väger knappt någonting och bra fart i handen. Det enda jag tänkte på nu när jag körde här var att vill man kasta lite grann så får man kolla den. Så att, för att det är lätt att den flyttar, så att man spänner ju bara den liksom där. Så inte han flyttar sig upp och ner, så att det blir djupare än vad man har bestämt sig för. Den köpte jag på Amazon. Det finns andra ställen. Det är som sagt ingen reklam från Amazon. Det hade varit någonting, va? Och så där, och köpte jag en sån här Bofrasess. Som jag sa, det är 6, någonting de där. Och i den stora är det 8 mm skaft. Så att... Som sagt, jag hinner inte mer. Jag får begynna raka mig. Min lillebror sa till mig att snart flyttar in fåglar i ett skägg som du sa. Det har man kanske rätt i. Ha det bra då ute, så hörs vi. Hej då!